Tjena, Otte. Det är dags att åter gå igenom bubbeldiagrammen. Häng med! Klicka in på hemsidan, gå till portfölj, scrolla till bubblor. Och här har vi mina bubbeldiagram. Och här visualiserar jag relationen mellan omsättning, rörelseresultat och börsvärde över tid. Det här har jag förklarat i tidigare klipp och nu kommer ju då det här klippet att komplettera det tidigare klippet. Men vi går rakt på första bolaget här, Smart Eye. Ja, då ska jag förklara hur det här är uppbyggt. Här på X-axeln har vi rörelseresultatet. Och då använder jag EBITDA i fallet Smart Eye. Och på Y-axeln här så har vi börsvärdet. Sen har jag ritat in någonting jag kallar för hype-zonen. Och jag har skrivit att man ska undvika investering eller vara försiktig. Och det är alltså när rörelseresultatet är negativt. Jag kallar det för lite gröna lundetrappan. Det gäller att gå med rätt fot för här ute är det volatilt. Och tittar man på Smart Eye då ser man exempelvis att 2023 när man hade närmare 130 miljoner i negativt rörelseresultat. Och sen flyttade man sig åt höger och det är ju rätt riktning. Vi vill ju att det här ska minska det negativa rörelseresultatet och vi vill att det ska gå över brytpunkten och att det ska bli positivt. Så 2024 då hade vi runt 80 miljoner i negativt rörelseresultat. Men ändå var bolaget då lägre värderat. Trots att man hade tagit fler design wins och flyttat sin agenda så valde ju marknaden då att ge bolaget en annan värdering här än vad man gjorde 2023. Så den här volatiliteten, den gör att jag tycker att man ska vara otroligt försiktig här ute. Sen händer ju någonting så fort man går över brytpunkten. Och där är vi nu. Estimatet här, jag har varit lite försiktig. Nu hade vi positivt EBITDA redan i Q2 så vi kommer ju ha mer än ett nollvärde när året är slut för 2025. Så vi har ju redan passerat brytpunkten. Och då får vi en naturlig uppvärdering. Volatiliteten minskar eventuellt för att nu är vi på väg att realisera den här vinsten. Och då är ju frågan hur högt kommer den här bollen att stiga? Bubblan här. Hur mycket bubbla är det? Och då försöker jag hitta något sånt här rimligt samband mellan rörelseresultatet och bolagsvärdering. Och då kan man till exempel titta på en värderingsmultipel på gånger 12. Det vill säga 12 års vinster. Vilket kan tyckas vara ganska lågt för ett starkt växande bolag. Men jag gillar att vara försiktig i mina analyser. Men jag har också lagt in en multipellinje gånger 18. Och det är alltså om du och jag, vi köper hela bolaget och så väntar vi, ser hur många år behöver vi vänta innan vi får tillbaks våra pengar och tjänar pengar. Och den multipeln kan ju dra iväg betydligt. Men vi håller oss på jorden ett tag till. För att bolaget ska ju också bevisa sig. Man ska ju flytta den här bubblan åt höger. Och det analyshus gör, det är ju att de sitter och räknar och spekulerar i hur snabbt kommer det här bolaget att röra sig mot ett starkare rörelseresultat. Och så lägger man en multipelvärdering på det och då får man fram lite riktkurser. Och då har till exempel Carnegie satt 105 kronor, Redda är 115 kronor och så håller de på och höjer och sänker de här lite grann beroende på hur det går för bolaget. Jag har ju varit långsiktig i mina tankar kring riktkurser och tagit då bolagets indikationer på vad det här kan bli värt med plattformarna som man har vunnit när de går i produktion och vilken lönsamhet det kan tänkas ge. Och så att det här har jag beskrivit också i mina utskick och i andra klipp hur jag kommer fram till de här siffrorna. Men vi kommer att gå från 1 miljon till 11 miljoner bilar med tekniken i 2027, från nu fram till 2027. Och det ger en boost med ungefär 500 miljoner om året som är 100% i marginal i princip. Så att det finns en logik som bygger den här. Och hur skulle marknaden då se på det? Om vi är väldigt försiktiga så sätter jag då en riktkurs på 152 kronor. Som jag kallar en Ottos framtidskurs.
Och sen har jag även tänkt att marknaden kommer troligtvis att ge det här bolaget en högre multipelvärdering när marknaden ser att det här faktiskt rör sig. Och då blir min potentiella framtidskurs, om jag ska vara ännu mer optimistisk då, intervallet 229 till 240 kronor. Och 240 kronor det får jag också om jag lägger 12-multipeln och tittar på den uppsida som fortfarande finns. Och det jag försökte rita in här är att det gröna området, det är i princip redan det har jag redan räknat hem. Och nu ger ju inte jag några rekommendationer, men det är min matematiska modell, så kommer vi att göra de här 500 miljonerna i rörelseresultat om bolaget håller det de har utlovat. Men tacksamt att räkna på eftersom vi vet vad som går i produktion och att det är regulatoriskt drivet i Europa. Och sen har vi en uppsida på det. Men Martin Krantz då, vd, han har ju också sagt att han kommer återinvestera vinst för att vara konkurrenskraftiga framåt. Så det är en osäkerhetsfaktor. Vi vet ju faktiskt inte om det här kommer realiseras fullt ut. Det kanske blir så att den här bubblan hamnar på 200 eller 300 miljoner. Men jag tror fortfarande att det finns utrymme för uppvärdering då. Men det här beskriver hur jag tittar på värderingar och hur jag följer den utvecklingen. Och nu tycker jag att vi går in i ett väldigt intressant läge när vi ska gå och göra det här stora flyttet åt höger. Och bolag som flyttar sig åt höger i den här modellen, de uppvärderas alltid till slut. Vid något tillfälle så inser marknaden att det här är för lågt värderat. Men det här bolaget behöver ju växa in i sin värdering. Det är ingen snack om. Ja, nog om SmartEye. Vi går till nästa case. Ja, nästa case som vi ska göra ner, det är ju Intellego. Och det är ju ett innehav som jag har lämnat. Men jag tycker att det är ett jättebra exempel. För det här bolaget hade ju i princip aldrig negativt rörelseresultat. Och här har jag tagit ebit. Utan man gick ifrån att vara en liten minibubbla här nere 2021. Och sen började man växa affären i omsättning utan att resultatet tog nämnvärt stryk. Och sen helt plötsligt 2023, då började man ju göra vinst helt plötsligt. Och då kommer ju den här högerförflyttningen. Och som jag beskrev här innan, när den här högerförflyttningen sker så kommer vid någon tidpunkt bolaget att uppvärderas. Och det var ju det som skedde från 23 in i 24. Då kom det den första signifikanta uppvärderingen. Och på samma basis här, jag har ju följt en multipellinje gånger 12 och haft ganska pricksäkra riktkurser på resans gång för er som har följt den resan. Och det här återspeglar ju egentligen den sista riktkursen jag satte innan jag lämnade innehavet. Ja, och tillbaks till modellen så hade jag redan satt ett mål för det här. Jag sa att det blir en 20-bagger för mig. Jag gick in på 9,90. Når den närmare 200 kronor. Så jag har ju sålt av lite på resans gång och sen lämnade jag innehavet helt. Och det är inte för att jag inte tror på bolaget, utan det är för att jag är ganska slav under den här modellen. För att jag gillar asymmetri. Asymmetri är ju bolagen som går här nere. Rörelseresultatet flyttar åt höger utan uppvärdering. Följer en relativt linjär uppvärderingskurva. Men när uppvärderingen väl är där, då är caset för mig inte lika intressant längre. Och det är ju inte fel att ta hem en sån vinst. Men givetvis så kan man ju fortsätta att göra den här analysen framåt. Och det kan jag titta på här. Och det här är någonting som mina premiumföljare får ta del av. Så då har jag bara bytt färg för att påvisa att här lämnade jag innehavet. Och så har jag ritat ut den här 12 och 18 multipelvärderingen. Och så har jag ritat in det finansiella målet som bolaget har satt för 2025 som troligtvis kommer revideras uppåt. Och så finns det ett långsiktigt mål som också kommer enligt bolagets utsago revideras uppåt. Och då skulle den här resan kunna fortsätta mycket väl. Och det är också vad uppdragsanalytiker Montega säger. De sätter 300 kronor. Och så nu kom det någon tysk tidning här bakom betalvägg som satte en riktkurs på 25 euro. 275 kronor då. Så att det finns ju potential kvar. Och nu har ju bolaget tagit lite stryk. Så den som tror på det här framåt, att det kan fortsätta och uppvärderas på samma sätt, så kan ju det vara ett fint köpläge då. Så modellen går ju att använda även framåt. Även om jag har lämnat innehavet. Så då visar jag det här. Så kan det se ut. Men vi scrollar vidare och så tar vi nästa case som är Physitrack. Och det här bolaget,
Det har gjort en intressant resa när det gäller det här rörelseresultatet. Vi har ju inte varit ute i någon hypezone, utan det här bolaget har ju levererat ett positivt rörelseresultat och förbättrat sitt resultat varje år. Alltså det flyttar sig åt höger, men marknaden har ju uppenbarligen inte trott på det här bolaget. Så värderingen då 2022 var högre än vad den är idag. 2023 gick det ner. 2024 i slutet av året så hade vi en rekordlåg värdering. Och nu har bolaget gjort en uppstuds här. Så idag så har ju bolaget, är inte tillbaks, det är lite högre värderat än vad det var slutet av 2023. Men fortfarande inte ens nått nivån för 2022 trots att rörelseresultatet då har ökat. Och här har vi då en multipelvärdering som är gånger 5 har den varit nere på ännu lägre. Den var nere på nästan att toucha en gånger 3-linje. Så marknaden har ju antingen totalt missförstått det här bolaget eller så är det någonting annat då som man behöver gräva djupare i. Men det intressanta här är att nu har allt fler fått upp ögonen för caset och säger väl egentligen att det är asymmetri. Tillbaks till vad jag gillar, asymmetri. Bolag som har flyttat sig åt höger, flyttar sig åt höger, som fortfarande inte är värderade som alla andra bolag med samma finansiella resultat. De blir ju väldigt intressanta. Att asymmetrin är tydlig. Och det säger ju också. Redeye pratar om 23 kronor som base case. Affärsvärlden gjorde nyligen en analys, säger 23,50. Lind Research pratar om en good margin of safety redan på 26 kronor. Och Lind har också satt mer av ett riktmärke för 2027 på 41 kronor. Och Affärsvärlden hade ett optimistiskt scenario för 2027 där de var uppe på 48 kronor. Och jag har satt en framtidskurs på 37 kronor. Jag tycker på skuldfri basis en 12 multipel 12 på EBITDA är relevant. Så att det här bolaget i mina ögon perfekt för min modell. För här är jag väldigt trygg med att så länge den här bollen flyttar sig åt höger så kommer vi att få en uppvärdering så småningom till en mer rimlig värdering. Ja, vi tar nästa. Då har jag scrollat vidare till Acconer. Och här har vi en liten annan intressant bild. För det här bolaget kommer från hypezonen. Bolaget har alltså varit värderat över 1 miljard 2022 och fallit fritt här. Vi pratar inte Gröna Lundtrappa längre. Här är ju fritt fall. Tragiskt nog. Men 2023 fortfarande i hypezonen. Och sen kommer ju bolaget ner här på mer rimlig nivå i relation till negativt rörelseresultat. För ni ser också att det här bolaget har ju inte varken försämrat eller förbättrat sitt rörelseresultat 2022 och 2023. Och när jag tog det här till bevakning i april 2024 så taktar man också samma nivå av rörelseresultat. Men det som hände här under 2024 det var att man började flytta sig åt höger. Och en låg värdering i kombination med att du börjar flytta åt höger här, det gör att caset är intressant. Då får man också titta på orsaken till den här förflyttningen. Är det ökad försäljning, är det kostnadsbesparingar eller en kombination? Och i det här fallet så är det ju en kombination får man säga. Att bolaget har återhämtat sin tillväxt något och sen har man också tryckt lite grann på besparingsknappen. Och nu taktar vi här precis på gränsen mellan vad jag kallar undvik investering då, ur ett hype-perspektiv och vad som jag betecknar som hög risk. Bolag som är här ute är hög risk. Nu måste ju bolaget visa sin förmåga att flytta sig åt höger och tyvärr hade vi en Q2 som var väldigt svag. Och det gjorde också att jag sänkte min gräns för vad jag kallar köpvärd från 400 miljoner kronor till 380 miljoner kronor, alltså 5,20 och vi är ännu lägre idag i kursen då. Så nu skulle vi teckna det som köpvärd. Men här vill jag faktiskt avvakta och se Q3-rapporten och se var vi är på väg. Det här bolaget har en väldigt spännande pipeline. Man har ju redan vunnit design wins likt Smarteye i bilindustrin med intäkt som kommer senare. Det 2027 ska det vara det stora genombrottsåret. Och då är mer frågan, hur ser resan ut fram till dess? Och räcker kapitalet? För det är också det som påverkar. Den här modellen tar ju inte hänsyn till kassan. Så det måste man ju titta på separat i relation till värderingen. Hur ser kassan ut för de bolag som ligger här och fortfarande har negativt rörelseresultat. Och det här bolaget är på gränsen till att klara sig med de medel man har och den försäljningstakt man har
för att nå den här brytpunkten, vilket gör att vi har en värdering som ändå är attraktiv. Man har precis sagt upp sitt avtal med Redeye. Redeye hade en sista riktkurs på 6,50. Jag har en riktkurs, en framtidskurs då på runt 10 kronor. Jag tror att når vi de här målen för 2027 så kommer vi segla iväg till betydligt högre multiplar. Affären kan skala väldigt bra. Men det beror ju också på framtida utspädning då, i relation till kassabehov och så vidare. Men intressant case som då har fallit fritt i hypezonen, börjat flytta sig åt höger och förhoppningsvis kan göra förflyttningen ut. Men det här är ju hög risk och ett förhoppningsbolag, och då hjälper kanske modellen också att förstå det. Vi scrollar vidare så går vi in på Swedencare som jag har varit trogen i många år. Och det här bolaget har ju en historik av att flytta den här blåa bubblan från vänster till höger kontinuerligt. Men nu ser faktiskt 2025 ut att bli det första året där förflyttningen går åt vänster. Det vill säga att EBITDA för 2025 förväntar jag mig vara lägre än rörelseresultatet 2024. Och det påfrestar givetvis aktien. Och då fungerar modellen så här att jag har tagit fram det historiska lägsta värdet på multipelvärdering och det är 9 gånger värderingen. Och det skulle innebära idag att den teoretiska fallhöjden är 31 kronor. Så att om bolaget skulle få sitt historiska lägsta värdering i relation till ebitda, 2022 här var man nere på de här ebitda, man hade en ebitda som då var lägre men man hade också en multipelvärdering som var lägre. Och nu ser ju aktien ut att ha stöd runt 33 kronor för att det har kommit lite nya köprekommendationer från analyshus och där den studsade då. Så att jag jobbar ju inte med teknisk analys, jag jobbar med värdebaserad analys. Och om man är duktig på det så tror jag inte man behöver teknisk analys för att förstå var stödet ligger. För stödet ligger på som lägst 31 kronor. Men givetvis så kan kombinationen av teknisk analys och värdebaserad analys hjälpa den som vill pricka en sån botten och tro på en uppsida. Men vi lämnar teknisk analys, det är inte det jag sysslar med. Men om jag lägger då in en rimlig värdering i relation till att bolaget faktiskt kommer öka sin topline. Alltså man kommer öka försäljningen för att man har väldigt mycket spännande på gång. Och man har gjort investeringar i verksamheten och tagit in Amazon-affären i egen regi och fått lagerkostnader i relation till det. Så när man verkligen förstår varför bolaget gör den här förflyttningen åt vänster så kommer det också en marginalåterhämtning under 2026. Så jag förväntar mig att bolaget återigen börjar flyttas åt höger. Och tittar jag då på konsensus 48 kronor så har jag nu lagt min framtidskurs i linje med konsensus. Jag har sänkt värderingsmultipeln till 15, jag låg på en 18-multipel och det beror egentligen på att jag ser att konkurrensen i den här branschen ökar mer och mer. Det blir fler och fler, alltså bara titta på den svenska marknaden som inte är så jätterelevant i sammanhanget. Men när ICA börjar lansera mer och mer hundprodukter då förstår man att konkurrensen kommer öka för de etablerade spelarna. Och Swedencare spelar ju på det för att de har ju tagit sig in hos Walmart i USA. Och det är det vi förväntar oss av framförallt andra halvåret här, Q3, Q4, att vi ska se en effekt av. Och sen är det flera spännande projekt som går i produktion under 2026. Så även om bolaget flyttar sig åt vänster så tror ju jag för egen del att 31 kronor kanske vi inte når, men 33 kronors nivån verkar intressant för att vi har god chans att komma tillbaka till ett mer normalt börsvärde som skulle ge 48 kronor framåt. Bolaget har också sagt att de finansiella målen 2026, ni ser ju här, den förflyttningen är inte i närheten. Ni tittar 2022 till 2023 till 2024, det är små förflyttningar åt höger. Bolaget har ju inte lyckats flytta sitt rörelseresultat speciellt snabbt sista åren. Och det betyder att de finansiella målen för 2026, de är ju omöjliga att nå utan att göra något jätteförvärv. Och bolaget har en skuldsättning som inte tillåter ett jätteförvärv i dagsläget. Och jätteförvärvet NaturVet är ju det som har gått lite knackigt de sista 6 kvartalen. Så där behöver man ju vända trenden, vilket man då gör med den här Walmart-affären. Ja, så lite tråkigt att det går åt fel håll. Förstår man varför så kan det vara ett läge för att ta en position om man tror på bolaget.
Ja, jag har ju tagit in Vimian som jämförelsebolag till Swedencare. Jag har ingen jätteambition att vara investerad i Vimian. Men jag tycker att det är intressant att ha en peer inom husdjurshälsa. Nu har ju bolagen lite olika profil som inte är direkt jämförbar. Det är Vimian med, båda har ju USA-verksamhet i stor utsträckning, men Vimian är lite tyngre i Europa och Vimian är mer veterinärsfokuserade. Och Swedencare använder ju veterinärskedjor för sin försäljning. Sen finns det vissa små överlappande portföljelement, men båda rider på husdjurstrenden. Tittar man på Vimians förflyttning så har ju de ökat sitt rörelseresultat stadigt år för år. Det går sakta men säkert, 22, 23, 24, 25. Och sen har det funnits viss volatilitet i relation till det. Så 2024 var ju bolaget väldigt högt värderat ur ett multipelperspektiv. Och nu är vi nere på en relativt låg värdering historiskt sett i relation till multiplar. Och det är ju också viss osäkerhet kring att man precis har sagt adjö till vdn som inte var satt allt för länge. Men om jag gör en multipelanalys på gånger 15, samma som på Swedencare, då blir min framtidskurs då 35 kronor och konsensuslinjen från analytiker ligger på 38 kronor. Och nu har vi ju varit nere under 29 kronor, så då finns det i alla fall en liten uppsida. De finansiella målen, de får inte ens plats på den här, så jag bara försöker visa att de ligger ännu mer åt höger här, liksom 300 miljoner euro i justerad ebitda. Och jag tittar på ebitda, så man får ändå översätta det, vilket jag räknar på, men det är väldigt ambitiösa mål, vilket gör att man förväntar sig en snabbare förflyttning åt höger på rörelseresultatet och en stark tillväxt. Men man kämpar med vissa affärsområden, ser det ut som. Så att, intressant i jämförelse med Swedencare, men då ser för stunden i mina ögon så är det en större potentiell uppsida i Swedencare. Att det är mycket som är inprisat i Swedencare ur en nedsideperspektiv. Vimian kan ju överraska, det kan ju vara så att vdn fick sluta av andra skäl än att affären inte går bra. Det är ju någonting man inte ska spekulera i, men bolagets största ägare har ökat signifikant sitt innehav. De har köpt aktier för flera 100 miljoner sista tiden. Men det finns också insynspersoner som har sålt ganska mycket aktier. Så att det är svårt att säga om det. Och det är svårt att läsa in någonting om Vimians framtid. Swedencare är mycket mer tydliga med att de har bra initiativ som kommer i kraft här under andra halvåret. Det är inte lika lätt att säga samma sak om Vimian. Men återigen, intressant att följa som en peer utifrån husdjursbranschen. Då tar vi nästa bolag som är Senzime. Och det är också intressant för att det här bolaget har varit i hypezonen, befinner sig i hypezonen, men har gjort U-svängen i hypezonen. Alltså här har vi då ett rörelseresultat som 2020 var runt minus 50 miljoner. 2021 gick man till minus 85 miljoner ish. Och sen här la det iväg ordentligt. 2022 så hade man ett negativt rörelseresultat på minus 135 miljoner. Och 2023 ännu, liksom, vi pratar närmare 140 miljoner i negativt rörelseresultat. Och sen har man då vänt det här och börjat gå åt höger igen. Så 2024 så var man nere igen åter på 125 kanske. Och nu ser vi ut att flytta oss mot estimatet för 2025 kanske är runt 100 miljoner i negativt rörelseresultat. Så intressant här hur hype-resan, som jag sa, det är sällan ett bolag klarar att hålla en värdering här uppe när det går åt vänster och vänder ner, utan då faller det ner lite grann. Och sen när bolaget börjar röra sig åt höger med goda utsikter så kommer man upp lite. Men det är sällan att det bär iväg ordentligt innan man har gått över det här tröskelvärdet med en ebit på nollan där. Så att bolaget växer så det knakar. Det är väldigt kostsamt. Men har starka ägare som hela tiden har skjutit in pengar, så då får man lägga in det i beräkningen. Och så får man titta då på vad riktkurser och så säger. Carnegie har precis avslutats som uppdragsanalytiker. De hade en värdering på mellan 10,60 till 15 kronor. Så de tycker att bolaget redan snart ska vara värderat mer än vad det någonsin har varit.
Privata affärer satte 10 kronor, det är i linje med min framtidskurs då, på 9,60 någonstans. Vi har ju ändå varit där 2021, 2020. Men jag har ju satt en gräns för när jag tycker att den är köpvärd, och då har jag satt den på 1 miljard 46. Och det har jag gjort en PR-analys på. Jag har tittat lite grann på vad bolag inom medtech skulle kunna vara värderade till när de fortfarande inte har nått brytpunkten för positivt kassaflöde och positivt rörelseresultat, men är på väg i rätt riktning. Så det är väl utifrån det som jag har satt en rimlig gräns för när jag tycker att det är värt att köpa aktien. Och jag har ofta uttryckt det som att jag tycker att den här är en aktie att månadsspara i, eftersom det fortfarande är ganska lång tid kvar innan vi kommer nå den där brytpunkten. Det är ju inte troligt att vi gör det förrän slutet 2026 eller 2027, även om bolaget växer väldigt fint. Men intressant igen hur modellen faktiskt visar sig fungera, att man ska vara försiktig i hypezonen. Samtidigt som att om man ser att den här förflyttningen åt höger börjar materialiseras och värderingen då är låg, och det såg vi ju här senast i juni, före vi hade en nyemission, då var vi ju nere på rekordlåg värdering. Och så över en natt så fick vi ett väldigt mycket högre bolagsvärde. Vi gick väl i princip från 600 miljoner till 1 miljard i värdering på väldigt, väldigt kort tid. Och är man lite vaksam på den typen av händelser och vet hur det här förflyttar sig, det är då man har chansen att när andra är rädda så ska man själv kanske våga då trycka på köpknappen. Men ingen rekommendation. Och nu kanske vi är rimligt värderade där vi ligger nu, eftersom det är en bra bit kvar. Ja, Sensar, intressant. Ja, och om du själv ska göra bubbeldiagram och räkna på börsvärdet, då måste du ta hänsyn till hur många aktier bolaget har haft vid varje enskild tidpunkt. Du kan inte bara titta på kursen, du måste givetvis titta på hur antalet aktier har utvecklats över tid. Och min modell tar hänsyn till det. Så att kursen kan ju ha haft en annan utveckling än vad börsvärdet har haft, beroende på utspädningar och så vidare. Så det är väl bra att ha beaktande. Men nu, poängen var ju att förklara lite grann min modell och hur jag tänker. Och jag gör ju inte anspråk på att det här är någon universal sanning. Det här är en modell som jag använder och som fungerar för mig. Och den gör att jag både undviker risk, för jag tycker att det är otroligt viktigt att inte göra dumma aktieaffärer. Och modellen hjälper mig att inte göra känslomässiga investeringar. Likväl som den hjälper mig att ta hem vinst. Det är väl det handlar om egentligen. Att ha en modell för riskjusterad avkastning i kombination med att våga gå in i bolag som är förhoppningsbolag eller på väg att realisera någonting stort då. Så att hoppas att du hade glädje av det här, och hade du det så skicka gärna ett frivilligbidrag som tack, så ses vi snart igen. Hej!